Du är trimmad eller bara halvvanlig? Halvvanlig. Och så är det en miljömopp, va? Ja. Det är bara aspen. Jag förstår det. Det är som en fordon, det finns som ett originalskick eller som de var ny, vad är det här då? Det är en blandning. Något som är nytt. Ja, det här är en plåt som Sven-Åke har gjort, den här sidoplåten är ny. Meken. Ja. Och ja... Stödet blandar måste berätta om. Olle svetsar dit det här. Stödet och... Sen finns det autosol och vax och sånt där, det har du inte hört talas om. Vad är det? Nej, det är ingenting som man använder för att putsa krom och sånt där. Ja. Hur många mil har ni åkt ihop? Många mil har åkt ihop, Olle. Moppen och du? Jag och moppen, ja. 50 mil kanske. Det är ganska... Det är många timmar att nöta det. Alltså, så vill vi höra från dig, hör ingår. Är ni med då? Lyssna. Allmänt tystnad här, för nu ska ni höra fram klippet från 1900. Det ser ut som 63 ungefär. Eller vad det? 68 var det, en modern historia. Ja, nu ska vi se om han startar. Det här är viktigt. Det är kickstart på det här. Applåden! Varsla dit. Den här är ingen punket, den här är en... En Mustang. Från? 69. Aldrig putsad. Nej, nyrenoverad. Den är så väldigt, väldigt så glänsande vacker. Hur har du fått den så här? Ja, mycket arbete. Gjord av två. Från början. Så har vi någon årsmodell på den här. 77 mil står det på mätaren, men har den gått det på många år? Ja, det är ingen aning. Mätaren kommer från någon annan. Låna in en mätare. Såg den ut så här? Det här är alltså en korsning mellan vanlig moped och så lite dyna och så är det lite halvläsare. Ja, när jag var 15 år så såg den ut så där. Det är därför jag ska ha en. Exakt, den heter Mustang Cross Special faktiskt. Motor i Syndap? Ja, Syndap 49 kubik. Otrimmad är han faktiskt. Och störtbåge? Ja. Prova låten. Och så är det ställbart munstycke på den här, va? Det gör att man kan låtsas trimma. Och en del människor har fått fel i axeln. Det var att man lägger sig halva livet och ställt om. Hör du på en gång? Och ljuddämpar högt. Snyggt en applåd, va? Det luktar skit i mycket. Anders Malm. Han som har gjort alla tavlor. Kom nära och titta. Ni får gå nära. Det är tillåtet. Det här är inga farliga saker. På snålversioner på moppar så fanns det ibland inga hastighetsmätare, för de gick ändå bara 30 enligt bestämmelse i svensk lag. Och då fanns det en plastlucka som det stod VDO för. Och då har du original, snyggt. Vad har du för moppe? Det är en Kressen från 60-talet, mitten på 60-talet, satsmotor. Varför är den gul om man undrar så? Det här är en gammal trotjänare som har gått i Hudiksvall som postmoppe. Postmoppe? Ni förstår så många kärleksbrev den här distribuerat på räkningar. Jaha, vad fick du ta på den? Fick du ta på den? Fick du den på posten? Jag fick den av en granne. Sen så har vi fått liv i den här och lackerat om den och lagat om den. Det ser ut som en saxmotor uppifrån, är det? Ja, två växlar. Hon har alldeles lite olja, lucka på den sidan, kolpaktning och allt det. Ska vi prova? Har den läckt lite kring stiftet senare? Är det tut på den, Anders? Ja. Det handväxer på den. Visst är det fantastiskt? Dessa fantastiska män med sina mopeder. Om du tittar noga på den här tavlan så ser du att det händer något. I kroppen, i själen. Under hjälmen. Titta noga på den och se. Det händer något. Lennart Hjalmarsson heter jag. Och muppen heter? Den heter Push Nevada. Och Push tillverkar man var någonstans? Inte en blekast aning. Säg Österrike. Österrikisk. Rätt svar. Ja, och vad har du fått på den fina maskin då? Det var ju så jättesnygg alltså. Ja, min dotters kompis storebror hade den i Vebon stående i 4 år. Då kunde jag inte hålla mig i ett filbud på. Han var ett fint skick. Ska vi berätta om senaste resan på Karlstigen? Kort bara. Nej. Det ska vi inte göra. Då kanske det skär sig. Ja, ska vi låta på den här då? Det här är alltså fläktkylt, österrikiskt, avancerat, lite lyxigare, lite dyrare än en Mustang och en sax och en flamklipper. Jag är klar!
Är det originaljudämpare? Everything is original. Ja, nu har vi luktat på den där också. Anders Dreyer åker moppet till jobbet. Jag åker moppet till jobbet. Jag var faktiskt när det här gänget som var kvar min första moppe. Det är min första moppe. Jag köpte en fjol. Det är bra. De flesta har sålt dem och längtat efter dem många gånger. Varför läcker den bak i ljuddämparen? Har du ingen tejp? Det läcker lite. Ja, det gör det. Läcker moped. Ska vi låta? Nu måste lägga friläget. Ska jag prova med friläget? Eller så kan berätta vad man gör. Men han brukar starta på rullan, då kan inte du hålla emot. Ja. Anders hejar det drejer. Det gjorde du skitbra. Det är han som har hand om grejerna här, som ni ser. Bensin. Anders, nu är det du som spelar trummor och sådär. Är det två takt i den här då? Ja, i lugnt tempo så kör jag två takt. Annars så har jag ökat lite. Är det din första moped? Ja, på äldre dag. Jag hade med mig yngre, men då hade jag faktiskt en synkvarsen. Grattis. Och det här är ju nästan samma klass. Första kvota från? 78. Går bra? Ja, tack vare Örjan. Ansvar fixat och trixat sådär. Hur är kärleksgivet dig med det på året? Sommar 07. 22 år. Ska det låta? Ja, provlåta sig. Den här har alltså husvagn. Man gripar ner den här. Sova. Den är liten som jag. Sen lätt starta. Och så ska vi kolla här bak i navet. Det fanns en borsta för att det ska vara snyggt. Navborsta av plast. Kom 1966 i den här. Långtrakt. En gång till. Ska vi prova med olja och bensin också? Ja, då är det bättre. Fantastiskt. Vi ska göra ut en CD med bara moppelåt sen. Kommer ut nästa år. Olle Hillström, det är han som alltså måste laga hela tiden, med väskor överallt, är det verktyg i vår fråga? Ja, alltså, verktygslådan har jag faktiskt, det här är nytt för i år med plastlådan här. Det är bra för att det är vattenbjudet. Där har jag reservslangar, regnlyxor, och här kommer jag inte ihåg sen vad som tittar. Avlökning, stort fack. På tomt. Oj! Vad är detta? Nässpray! För en moppe, 5,56. Kanon. Och sen fotokragen. En applåd, va? Visst är det häftigt? Ja. Jaha, vad är det åter för någonting? Jag ser att det är något som ser ut på push på den här. Men vad är det för original? Är det push någonting? Det här är en modifierad packmoppe. Den är kortad. Som ni ser så är det lite kortare djurbas på den här än på den här brandkortsmopeden som står där, va? Och den här köpte jag 91. Och den hade då var redan kortad och hade saxmotor. Men den motorn höll bara några år, så det fick jag tag på en kursmotor med T-växeln. Men det här är ju en liten arbetshäst. Det här är en lådan för att plats med mycket högtalare. Och det går även att spänna fast ovanpå lådan. Och låda ur? Ja, vi tar den när vi stannar. Kan man ju köpa den. Varför har du ingen sån här borste på navet bak eller på? Jag tycker att det är lite en kurs faktiskt. Inte för snobbigt. Nu ska vi låta, Olle. Det låter som Formel 1. Trimmat och härligt. Jag vill en applåd för gula mopparna och alla deras moppar. Gula hjälmar och deras hjälmar, vadå? Kul. Det här är alltså kulturhistoria som de omger med. Och titta lite grann på bilden också som är sin historia.